välkommen till lördagsmorgon med Svensk Webbtelevision. Jag heter Jan Sjunnesson. Idag ska vi prata om den ekonomiska utvecklingen i Sverige med anledning av statsbudgeten som lades tisdag den 20 september. Regeringen ger en mycket positiv bild av Sveriges ekonomi hösten 2016. Samtidigt har nationalekonomer varnat för en mer bekymmersam situation som kan lura runt hörnet. Några risker som nämns är den höga belåningen av privatpersoner, ökande klyftor i samhället och den låga sysselsättningen bland utrikesfödda. Vi ska diskutera dessa frågor här i studion och även ge några kommentarer på regeringens höstbudget 2017. Med mig i studion har jag Danne Nordling. Välkommen. Tackar. Danne Nordling var tidigare chefsekonom i Skattebetalarnas förening. Och Jan Tullberg. Välkommen. Tackar. Jan Tullberg är docent i företagsekonomi och skribent. Men vi ska börja med att se ett klipp från SVT Agenda den 18 september 2016 då finansminister Magdalena Andersson ger sin bild av den svenska ekonomin. Ja, vi har ju väldigt stark tillväxt i Sverige. Betydligt starkare än många andra jämförbara länder. Mm. Och något som är väldigt positivt är att vi ser också att jobben växer till. Det har blivit 120 000 fler jobb de senaste 2 åren. Enligt finansminister Magdalena Andersson så har vi starka offentliga finanser. Vi har fått en bra tillväxt, vi har 120 000 nya jobb och det ser ut att vara ett överskott att fördela de närmaste åren. Vad anser ni om det? Ja, det ser väldigt bra ut när man läser finansplanen. Men mellan raderna kan man ju se att det finns vissa problem i alla fall som på längre sikt kanske inte är så väldigt bra för Sveriges ekonomi. Vi har näringslivets investeringar, exklusive bostäder då, de ökar inte. Vi har exporten, den går inte så där väldigt bra. Så att vi kanske kan vänta oss större svårigheter än vad Magdalena Andersson antyder. Men de offentliga finanserna säger, det som hon ansvarar för, säger hon, ja, är bra. Sen om näringslivet inte... De offentliga levererar. Finanserna är ju beroende av att det går bra för näringslivet. Och just nu så ser det ju väldigt bra ut med de nya siffrorna. Då pekar hon ju på att vi ska ha balans i den offentliga sektorn 2018. Mm. Och det här tidigare kritiken som brukade resas mot Socialdemokraternas ekonomiska politik, den gäller inte riktigt längre, att det är stora underskott i en högkonjunktur och så. Visst, det är vissa underskott i en högkonjunktur, men det verkar inte så farligt. Jag har en betydligt mer negativ bild av svensk ekonomi. Alltså, för det första måste vi räkna av här Magdalenas position, att hon är ju inte en oberoende bedömare, hon är ju part i målet. Så att hon låter ju ungefär som Anders Borg har låtit i alla år. Det går bra för Sverige. Och tittar man tillbaka så kan man säga att Sveriges ekonomi har gått knackigt i ett decennium. Alltså man har mycket små ökningar av BNP. Och Sverige kom nätt och jämnt kommit upp i den nivå som man låg i samband med kraschen på finansmarknaden för snart 10 år sedan. Och det finns en rad inneboende kostnadsexplosioner som ligger i budgeten som man inte hanterar. Och jag menar, summan av den borgerliga regimen blev ju då att det blev en obetydlig tillväxt av BNP. Och den större delen av den föll bort när man sedan räknar i BNP per invånare. Så blev det en obetydliga framsteg. Därför att man ju helst pratar om BNP totalt. När BNP per invånare är det mått som är relevant för svensk standard. Och varför är det mer relevant? Därför att i ett land som har en förändrad demografi och en snabb befolkningsökning som Sverige, så innebär det att det är fler som ska dela på kakan. Och då så blir det så att säga mindre välfärd per invånare i landet. Om du tar det i klartext, vad berodde befolkningsökningen på under den borgerliga tiden? Ja, under den borgerliga tiden så hade man ju då närmare 600 000 invandrare som kom till landet. Och sen så skryter man då med från borgerlighetens sida och säger att vi har ökat antalet jobb med 300 000. Och det betyder ju så att säga att i så fall grovt innan man tittar närmare på det att varannan invandrare kom
i sysselsättning. Men det är inte ens det, utan 100 000 av de här jobben gick till personer som mellan 65 och 74 år. Och det var det som var det värdefulla som man åstadkom. Men i övrigt så fyllde ju de här invandrarna fyllde ju bara på lite grann på enklare jobb med, som betalar lägre skatt. Och väldigt mycket fyllde på då i arbetslöshetskassorna och annat och i ett stort problem. Och då kan man ändå säga, förkopplat till den här regeringen, att här har man ett ännu större problem med den rekordinvandring vi hade förra året. Och det kommer naturligtvis bli ännu mycket svårare att sätta de här människorna i arbete än det var för borgerligheten som hade en hög invandring men ändå liksom fördelat på många år. Så att alltså vi har så att säga en kostnadsbomb som man pratar väldigt överslätande om. Att man pratar om att vi har etableringskostnader på kort sikt, men man har kostnader på lång sikt. De här 120 000 nya anställda som Magdalena Andersson skryter om, som har skett sedan 2014, då, var är de anställda, tror ni? Vilka sektorer? Alltså de nya jobben som har tillkommit. I den offentliga sektorn, i tjänstesektorn. De tar hand om flyktingmottagandet till exempel. Där blev det många nya jobb. Vi har 32 000 så kallade ensamkommande barn som kom 2015. Hur många ska ta hand om dem, tror ni? Ja, alltså de här hemmen ligger ju faktiskt i några konkreta fall som jag tittat på. Så bemanningen nästan varit 1-1. Och det är dessutom bara på hemmen. Och sen tillkommer ju skolpersonal och goda män och så vidare. Så att det är säkert 50 000 jobb bara på det. Så att det finns ju mycket här som inte är bidrag till svensk ekonomi utan kostnadsposter. Mm. Och det här är jättemycket som man försöker komma runt. Och ett sätt att komma runt det här är ju den att de flesta kostnader ligger då på staten bara i 2 år. Och sen skyfflas det ut på kommunerna. Men kommunerna har ju inte några överskott som de kan använda till de här ändamålen. Utan de kommer ju behöva antingen statsbidrag eller höjd kommunalskatt. Så att skattebetalarna kommer ju betala. Det finns ju ingen annan som kommer betala. Men de här 10 miljarderna som kallas för välfärdsmiljarder eller kanske med vänstermiljarder. Ska inte de täppa igen de här hålen i kommunerna? Vad tror du om det, Danne? Ja, det diskuteras ju i synnerhet då från SKL, Sveriges kommuner och landsting, som säger sig ha gjort beräkningar på hur de har fått justera ner inkomstutvecklingen från vad de tidigare trodde. Och då blir skillnaden just 10 miljarder 2020. Men förmodligen så är det här bara ett resonemang som går ut på att de vill ha ännu mera statsbidrag från staten. Bidrag från staten ska täcka det hela och de hotar med skattehöjningar. Tittar man på en utanförstående bedömare som Konjunkturinstitutet så ser man att de har räknat med att kommunerna ska höja skatterna med 94 öre per hundralapp då. Mm. Själva talar väl om dem om 2 kronor, tror jag. Ja, men det om de inte får ytterligare statsbidrag. Men Konjunkturinstitutet har nog räknat med att de ska få ännu med större statsbidrag efter de här 10 första miljarderna. Men det är också som så att Magdalena Andersson har tagit tillbaka bidrag till kommunerna. Framförallt när det gäller att ta hand om de här ensamkommande barnen på HVB-hem. Där har man sparat tror jag, upp till 5 miljarder som man hade då tänkt att ge till kommunerna, men man minskar helt enkelt ersättningen. Men det är ingen besparing, utan man minskar från en förväntad kostnadsexplosion. Mm. Alltså, det är en jättestor kostnad och de här ensamkommande flyktingbarnen är en kostnad som ligger ungefär på hälften av statens kostnader för invandringen. Och de kommer fortfarande ligga på en helt oacceptabel 30 nivå. Miljarder, ja. Ja, visst. Det står så i budgeten att det går på 30 miljarder ungefär. Ja, per år. Mm. Och det här är ju ett problem som också är väldigt är långsiktigt. Så att även om man växlar ner dem så småningom till vanliga underskott
så är alltså underskotten väldigt stora. Att, jag gjorde ju på en ganska måttfull kalkyl på vad invandringen förra året skulle kosta över liksom följdinvesteringar under alla år, med tanke på att det har så lång tid att folk kommer in på arbetsmarknaden. Och då hamnar man ju då på en kostnad totalt på 600 miljarder. Alltså det är 3 miljoner per person som kommer in till landet. Vi har asylinvandring, vi har en rad följdinvesteringar som följer. Och vi har då så att säga människor som då så småningom också blir gamla och ska ha pensioner och sjukvård i Sverige. Så att det här är ju liksom ingenting som att man behöver ta hand om under 2 år, utan det här är ju väldigt långsiktiga kostnader. Och den här typen av kostnader, liksom, statsbudgeten ska ju egentligen se till riket och liksom ta, ja, vara nationalekonomi. Va? Men ibland så blir det så att säga bara statsbudget, alltså kostnader för staten. Men om vi ska se det ur nationell synpunkt, så är det klart så att om kommunen höjer 2 kronor eller höjer 1 krona och får resten i statsbidrag, det är ju liksom teknikalitet, va? Utan det är ju medborgarnas skattekronor som går in i det här. Och den stora posten som ökar, och ökar radikalt, så ökningen av den offentliga sektorn idag är ju pengar som går till migrationen. Men du sa att det här inte är en tillfällig post. Magdalena Andersson skriver så här: regeringen anser att det är rimligt att en exceptionell händelse som den mycket stora antalet asylsökande kan hanteras utan krav på kortsiktiga budgetförstärkningar. Kommunsektorn behöver permanent förstärka resurser. Men de anser alltså att det här sker bara under några år och därmed är saken ur världen. Och du säger att det här kommer påverka någon generation eller 2 framåt. Ja, visst. Visst är det så. Det är ingen, utan det gäller ju bara den här, det här är ju en teknikalitet, va? Att etableringsbidraget som staten betalar gäller bara 2 år. Mm. Och sen försvinner de här personerna ut i svenska samhällslivet och man håller inte längre reda på dem. Va? Men de är fortfarande kostnadsposter, fast då räknas de inte längre som en invandringskostnad, utan då räknar man dem som en integrationskostnad eller som någonting annat. En annan sak som du har räknat på, det är undanträngningseffekter på arbetsmarknaden. Att de som kommer in tar eventuellt, om de får jobb, de jobb som svenskar skulle ha tagit. Och det har du räknat till någonting runt 250 miljarder tidigare, vet jag. Mm. Mm. Ligger den siffran fast eller kommer den öka? Ja, den ökar naturligtvis hela tiden varje gång man gör en sån här saker. Och det blir ju framförallt också en ojämn effekt på det svenska samhället, där det är väldigt tryckt då på människor som har låga löner och mer okvalificerade arbeten. Och där finns ju en väldig undanträngningseffekt, och speciellt om myndigheterna kommer ligga på och skapa incitament för att anställa invandrare på det här, så kommer ju den här typen av svenskar kommer ju utsättas för direkt diskriminering, för att man måste göra någonting åt sysselsättningen av de här invandrarna som är så exceptionellt dåliga. Vad säger du, Danne, om sysselsättningen för nyanlända som de kallas för? Jag tror att Magdalena Andersson ger en väldigt glättad bild av hur utvecklingen kommer att se ut. Och det kan man direkt konstatera när man jämför vad de säger om arbetslösheten 2018, 19 och 20. För då ska den inte öka. Som Finansdepartementet trodde ju tidigare för ett halvår sedan att den skulle öka då. Mm. Men det har de gått ifrån. Men kollar man med Konjunkturinstitutets prognoser här, så ser man att den där ökningen finns kvar. Den kommer att öka med en liten sån här släng på slutet. Och det tror jag också är kanske en tillrättalagd bild. De säger inte riktigt sanningen. Om de vore riktigt kritiska skulle de kanske få en mycket större höjning av arbetslösheten på slutet där. Men det kanske de drar sig lite för att säga. Att det går emot Finansdepartementet så uppenbart alltså. Mm. Då skulle vi inte uppnå det här målet som jag sagt, vi ska nå EUs
Ja, lägsta arbetslöshet också. Själva målet, det kommer man, det är väl få som tror att ja, man, Lars Calmfors man kommer att uppnå kommer det. Det går inte att uppnå. Men man är ju lite försiktig ändå med att säga att det går alldeles käpprätt åt skogen. Det är väl inte några ekonomer egentligen som går ut och säger det, men det borde man kanske göra som ekonom. Alltså, det är ju klart att det här får effekter. Alltså, för närvarande ska vi säga att man har tröskat igenom 60 000 av de här ansökningarna förra året. Och utav de här så får... Det är ansökningar till uppehållstillstånd, ja. Ja, och utav dem har då ungefär 70% fått uppehållstillstånd. Och alltså, de här personerna är ju på väg in på svenska arbetsmarknaden. Och det där blir ju en 35-40 000 bara det. Sen finns ju 100 000 som inte ännu har behandlats. Och där har vi kanske 75 000 till. Och så kan man säga att det finns en del mindreåriga bland de här, men det är ju en ganska liten grupp. Sen har vi en stor grupp anhöriginvandrare som kommer tickande i år, nästa år kanske, när de här personerna har gått igenom första steget på Migrationsverket. Så att, alltså, vi har då, så att säga, kanske 100 till, minst 100 000 personer som fyller på arbetslöshetssidan. Och de här 163 000 som har sökt, och låt säga att 100 000 får stanna, så menar på att de tar med sig en anhörig till, så det blir ungefär 200 000. Men där har man väl lagt restriktioner på anhöriginvandringen med de här nya reglerna. Fast det har man gjort så oerhört klumpigt, alltså att man började med att införa restriktionerna, men sen kom man in med ett tillägg och sa att de här nya restriktionerna gäller inte för de som har kommit före då, slutet på november förra året. Det vill säga i stort sett 90% av de här 160 000 berörs inte av den här skärpningen. Och det här var liksom en sån här... riktigt dålig och tanklös eftergift som man gör för att få lite lugn och ro i partiet och lugna några som tycker inte gillar den här omläggningen. Så att för det partiet också kanske? Absolut, och det är sån här, alltså den här typen av politiska hänsyn som går ut över landets ekonomi och som ställer till väldiga sociala problem. Som man fattar det här, så att vi har en regering som inte har någon som helst kontroll på invandringen. Och det här erkände man ju också i början på året. För då sa man ju så här att de här sporadiska gränskontrollerna vi har, de här lite nya signalerna, hur stor effekt har det? Det vet vi inte. Det kanske har någon effekt, eller också så är det väderprognoserna från Medelhavet som gör att den sjunker just nu. Då var man lite ödmjuk. Och nu så säger man att de här signalerna som vi har sänt har liksom löst invandringens problem, så att migrationsströmmar och sånt är ett problem för 2015 som inte kommer att upprepas. Men det behövs ju bara att Turkiet blir missnöjt och öppna kranarna, och då har ju den här och andra svaga europeiska regeringar har ju inte gjort någonting egentligen. Så att då kommer det ju flöda fritt. Och det här är ju en sån här reprimand nu som Donald Tusk, som är en ordförande för... Han gick ut nu inför det här EU-toppmötet i Bratislava och sa att nu måste ju toppolitikerna skärpa sig, för att förtroendet bland medborgarna är djupt sargat då efter den här flyktingkrisen 2015. Och vidtar man inte nu strikta åtgärder och kan hålla sina gränser, så kommer det här bli en ny katastrof. Och det är lite där vi är. Och vi har liksom inte en handlingskraftig regering i den här frågan, och vi har inte heller en hjälpsam opposition i alliansen. Så att den här frågan har helt enkelt liksom blivit liggande, och alla hoppas att det här problemet ligger nu under mattan och att det kommer stanna under mattan, och man kan skyffla in framtida kostnader och hoppas att allt går bra. Men det är ju helt orealistiskt. Jag vet inte om du tycker det här ligger under mattan, men det som det står i finansplanen, det är att för att klara en snabbare etablering av nya länder så ska vi satsa på, citat, moderna beredskapsjobb, slutcitat.
Genom att jobb med lägre kvalifikationskrav och goda villkor kan etableringen förbättras för nyanlända som står långt ifrån arbetsmarknaden, skriver man. Alltså, det är det här vad vi kallar för enkla jobb. Men Stefan Löfven, som tidigare varit fackföreningsledare, säger att Sverige ska konkurrera med höga kvalitetsjobb. Alltså, vi ska ha en kompetent arbetsstyrka. Vi ska ha inte alls någon typ av jobb som då är okvalificerade. Men samtidigt säger man i finansplanen att man vill ha offentliga beredskapsjobb som har låga kvalifikationskrav. Hur går det här ihop? För att Stefan Löfven vill ju helt enkelt att vi ska vara ett exportindustriland som konkurrerar med just kvalificerade produkter och tjänster. Och det är väl inte städa parker som... Men det sa han tidigare, men det kan han inte vidhålla, skulle jag säga. Utan det där var retorik som gjorde att man enbart fokuserade på spetsteknologiska exportjobb. Och det var ju ohållbart. Utan nu måste de ju inse att, och i synnerhet när de börjar inse att den här flyktingströmmen, den består inte av folk med någon högre utbildning. Vilket man ju för ett år sedan faktiskt påstod. Mm. Att de var i huvudsak högutbildade. Mm. Men det har de ju fått ändra på. Och då måste de ju skriva någonting om att man ska även försöka få de här som inte är så kvalificerade att jobba med någonting. Men det blir skattefinansierat. Det kallas då för moderna beredskapsjobb. Ja. Och det är alltså ja, helt enkelt helt skattefinansierat. Ja, det visar ju sig att alla de här vanliga jobbstimulerande åtgärderna med kraftiga subventioner, det blir inte särskilt många jobb där. Det ena efter det andra, när man utvärderar det, så finner man att ja, det är 20-25% på sin höjd av det utlovade antalet som har förverkligats. Mm. Så att det är då till för privata arbetsgivare eller för vanliga kommunala arbetsgivare kan väl också få en del subventioner, men de nappar inte på det. Mm. Utan de får man ju åstadkomma direkta beredskapsarbeten som är direkt finansierade på något sätt av staten. Plus att man ska höja pensionsåldern. Du nämnde att de som jobbade mer under alliansåren 2006-2014, det var då personer över 65, ja, som jobbade kanske mer än de hade planerat då. Och nu har man också planerat att höja pensionsåldern. Så kontentan av det här är att äldre svenskar jobbar mer för att då försörja då de som har kommit in till landet som inte har någonting som att erbjuda svensk arbetsmarknad. Ja, är det kontentan av både det här och absolut tidigare? Ja, fast regeringen har ju försämrat möjligheterna för folk över 65 att jobba genom att minska subventionerna av arbetsgivaravgiftsnedsättningarna till exempel. Just. Men nu har ju regeringen tagit bort en del av förmånerna. Så att, det är väl ett bra exempel på undanträngningseffekter. Att, alltså det som kan höja standarden i Sverige, det är just att folk arbetar mer, en högre procent arbetar mer. Så att därför så är det ju oerhört värdefullt för statskassan om folk arbetar längre efter att de har fyllt 65. Det är ju stora vinster i det. Men nu har man det här andra problemet, nämligen att man har en massa invandrare att placera. Och då blir ju frågan, vad kan vi inte fasa ut svenskar för att alla, och fasa in invandrare? För att de inte annat, alltså även om det inte är en ekonomisk vinst, så är det en social vinst att folk går till jobbet och har någonting att göra. Så att alltså vi får någon sorts arbetstransfereringar här för att så träna folk till att arbeta och komma in i mönstret. Alltså, ja, det är lite grann... Så invandrarna ska gå upp på morgonen och gå någonstans. Absolut. Och gå hem på kvällen precis som svenskarna, ja, oavsett om de tillför någonting. Absolut. Så svenskarna inte känner att de inte gör någonting på dagen. Ja, och också träning. Alltså, det här är ju samma sak som man sett på alltså, långtidsarbetslösa svenskar som finns. Att efter en period så etablerar folk vissa vanor. Och sen så blir de oanställningsbara och kommer aldrig tillbaka. Men alltså efter en kortare frånvaro går det bra att komma igen. Men efter en lång, då har man ju som permanentat den här situationen. Det var det som skedde på 90-talet. Ja visst, och nu får vi en ny liksom permanent arbetsfri grupp. Men det var ju därför man införde
den så kallade fas 3, som ju var just det här att man skulle gå upp på morgonen och gå någonstans och utföra arbete som inte tillförde. Det var inte det viktiga att det blev någonting produktivt uträttat, men de skulle i alla fall göra någonting. Och det kritiserades ju hårt från förra valet då. Socialdemokraterna tyckte att det där var ju verkligen slavarbete. De skulle utlova att de skulle ha avtalsenliga löner och avveckla fas 3 och kalla det något annat då. Men det blev ingenting med det. Fortfarande finns ju fas 3 kvar och inte är det avtalsenliga löner heller. Dessutom ser det ut att utökas de med som kallar moderna beredskapsjobb för jobb med lägre kvalifikationskrav. Så att man införde alltså enkla jobb, det som Centerns Annie Lööf till exempel har argumenterat för, lägre tröskel till arbetsmarknaden. Ser det ut som att Socialdemokraterna är på väg att gå den här vägen med enkla jobb för att ja, få helt enkelt systemet att gå ihop? Systemet går inte ihop. Alltså systemet går ju med underskott, va? Men det är ändå ett steg framåt, va? För att det är naturligtvis sämre att folk inte har någon jobbträning. Och dessutom kan man inte heller utesluta att visst kan den här typen av jobb tillföra en del nytta. Va? Så att det är ju bättre så att säga att en person bidrar med säg 25% av vad personen kostar än att den inte bidrar någonting utan bara kostar pengar. Men när man gör en sån här sak och säger att vi importerar nu människor för att vi i Sverige behöver arbetskraft. Det är ju en missbildande vis, för att det här är ingen arbetskraft som bidrar, utan det här är ju en arbetskraft som kostar. Och antingen kostar den 100% eller också kostar den 75% utav löpande. Och det är ju inte... Det är ju en förlustaffär hur man än vrider och vänder på det. Men att försöka få dem i arbete, de som ska vara här, det är ändå alltså det är bästa möjliga när man väl har valt en dålig situation. Så att det är inte fel att man gör någonting för att skapa en arbetsmarknad. Men det är ju verkligen inte den här högteknologijobben, utan det är helt enkelt att man minskar rationaliseringarna i samhället och försöker hålla kvar så många lite halvproduktiva jobb som möjligt. Utvecklingen går bakåt? Alltså, ja, visst. Här om vi kunde ha robotar och mekaniska system som tog hand om arbeten, så ska vi inte använda de systemen för att vi vill ha fler händer i arbete. Ja, går vi det är till och med så att man skulle nästan vända på steken och just som man ofta ibland har gjort med liksom lite... Vad ska jag säga, reaktioner mot modernisering, att du vet, man slår sönder maskinerna för att återskapa det manuella arbetet. Luditerna i 1800-talets England. Ja. Precis. Nej, och lite sånt kan man ju få det här att alltså, varför datorisera någonting om man kan sätta en massa människor som är sysselsatta med att hålla på med manuella överföringar och varför ska man kunna plocka information automatiskt, va? När man kan få folk att syssla med någonting som, alltså, som förefaller meningsfullt i alla fall, men som skulle kunna rationaliseras bort. Men det blir ju delvis en vinstaffär, för om de istället ska gå arbetslösa eller ha socialbidrag, då är det ju en ren förlust. Mm. Absolut. Mm. Nej, det är det jag menar med att man går från 100% förlust till 75% förlust. Därför ska man inte vara allt för ivrig med att rationalisera bort enkla jobb. Mm. För sen sist och slutligen så hamnar de i fas 3 efter 5-6 år. Så hamnar de där och gör ingenting meningsfullt. Men de gör inte heller kanske så mycket skada. Mm. Och det ser vi ju hur det går om de inte sysslar med någonting. Mm. Ja, men vad är det de här bilbränderna och oron i förorterna för någonting? Jo, det är ju folk som inte har så någonting att göra på dagarna. Ju. Du vill ha fritidsgårdar med skattefinansierad personal där ungdomarna blir anställda. Skulle det vara bättre? Ja, där ungdomarna i alla fall...
hålls inom möblerade rum. Ser ut att göra någonting. Ja. Ja, men det är väl mer realistiskt att tänka sig att vi får liksom en viss ulandifiering så att säga. Ulandifiering? Ja. Får du förklara det? Ja, nej, men om du ser på många fattiga länder så har du kanske en väldigt liten industri som är en liten exportindustri som utvinner någonting. Va? Och där har du folk som arbetar och sen har du då en väldigt liten medelklass med läkare och lärare och sånt där. Och då frågar man, vad ska alla de andra syssla med? Och då får du ju då en arbetsmarknad för enklare tjänster. Folk är nattvakter, de är husor, de är barnflickor. Och du får liksom en mängd människor som sysslar med sådana här saker. Att det springer ut med telegram, kan man kanske ha postbefordran och sådana här saker. Och tillsammans då så ger det här en viss sysselsättning. Så att vi får lite grann... Alltså som Downton Abbey, att vi har härskapet som är där och de fyller då någon sorts social funktion genom att sysselsätta en massa människor som man annars måste hitta något alternativt arbete till. Och det kanske inte är så lätt. Och då får man någon sån här liksom trickle-down ekonomi då. Va? Mm. Och, det här får att det kommer sprida sig så att säga om den överklassen, medelklassen konsumerar. Ska vi verkligen tro att vi får piccolos på hotellen och vi får en extra bärare ja, en extra person i varje snabbköpskassa som packar ner varorna till exempel. Ja, det vore skönt. Ja. Jo men alltså den typen utav jobb är det väl just sånt det, som vi pratar om det, och att man kostar arbetskraften mindre så kan man öka personalintensiteten lite mer. Man kan ha lite fler biträden i affärerna och så vidare. Så att visst kan man suga upp det här men det går ju i hand med att lönekostnaden dämpas eller minskar radikalt varför för igång en del jobb som nästan har försvunnit. Och då kan man ju sysselsätta folk. Och det är väl lite grann vad man väl egentligen menar när det står. Och sen då det här formuleringen moderna beredskapsjobb. Mm. Det är väl liksom just för att markera att det är lite annorlunda än det var förr i tiden. Men arbetsmarknaden förändras ju väldigt mycket. Man räknar ofta med att under ett år så försvinner 10% av jobben. Mm. Och sen kommer det till 10%. Mm. Och det som har hänt är ju den att alltså det finns ju ingen explosiv tillväxt utav arbeten i västvärlden. Utan de helt nya jobben i stort antal, de har ju kommit till i Kina och Indien. Och i Europa står i princip sysselsättningen och stampar på samma ställe. Och det gör ju den att vill man bibehålla standard och få lite bättre, då måste man ju vara i den här rationaliseringsfasen att lite enklare jobb försvinner, rationaliseringen rullar på. Det kommer till nya spännande jobb som folk gärna vill ta. Och den har man. Men då kan man ju inte ha en utbudschock utav nya personer. Utbudet menar alltså för stor tillgång? En stor tillgång utav arbetskraft med fel kvalifikationer som kommer då som en sån här störtvåg närmast. Och man har redan så att säga så mycket folk som står i kö och väntar och är på väg in på dem allting. Så att alltså, det här blir ju liksom en sorts redan övermättad marknad då blir än mer övermättad. Och då kommer ju också sådana här negativa sociala effekter som hopplöshet, meningslöst att söka jobb. Kriminalitet och så vidare. Brända bilar som du nämnde. Ja. Vi ska ta och avsluta den här delen av programmet. Det handlar alltså om statsbudgeten som lades i veckan här. Det var ju den delen av det här programmet som vi kallar för bakom rubriken också. Men våra gäster ska också lägga fram en tes. Ett påstående eller en fråga om någonting det kan ha med i det här fallet och Sveriges ekonomi att göra. Men också vara någonting helt annat. Vi börjar med vår nya gäst Danne Nordling. Har du någon tes som du vill lägga fram? Ja, jag har funderat lite på det här med att skolresultaten blir så dåliga. Och jag menar att man måste göra skolan mer flexibel så att man tillgodoser intressena för både praktiskt begåvade och teoretiskt begåvade.
Nu finns det ju en allt mera utspridd uppfattning om att det är det teoretiska som är det fina och det praktiska ser man ner på. Man vill att barnen ska bli akademiker, helst allihop verkar det som. Och det är ju en omöjlighet. Utan det gäller ju att redan från början rikta in en del av eleverna på praktiskt arbete. Och det var man ju på det klara med för inte så länge sedan. När man hade det relativa betygssystemet som ju faktiskt sa att 7% skulle få ettor och 24% skulle få tvåor. Mm. Och då blir man inte akademiker om man får sådana betyg. Men idag så verkar det som att man säger, både politikerna, föräldrarna och en del av lärarna säger till alla elever, du kan om du bara vill. Och så försöker man piska dem att gå igenom gymnasiet. Och det klarar de inte. Utan det blir avbrott. De hoppar av hela gymnasiet och det blir ju sämre än att de hade börjat med någonting annat från början. För en avhoppad gymnasist, vem vill anställa en sån? Mm. Det blir ju bara elände av detta. Mm. Och som säger, det är två fel i det här. Alltså, dels inte alla tillräckligt studiebegåvade för att klara det. Och för andra så finns ju inte heller, arbetsmarknaden ser ju inte ut på det sättet. Jag menar, arbetsmarknaden efterfrågar inte 100% akademiker. Det är ju fånigt. Utan många av bristyrkena är ju arbeten som... de som utövar känner stolthet och kompetens, och dock många hantverksyrken. Och de är dessutom välbetalda och det är lätt att få jobb. Facklärda arbetare talade man om tidigare. Ja, det gör man inte längre. Och det, utan just det här att varje gymnasielinje då ska vara, så att säga, högskoleförberedande. Men det har vi gått ifrån i en reform som Björklund inledde för några år sedan, men den kanske är på väg tillbaka. Ja. Tack för det, Danne. Nu ska vi höra vad Jan Tullberg har för tes om någonting. Ja, min tes är egentligen den här, att varje regering vill ju sätta avtryck, göra reformer. Och om det då inte finns något reformutrymme, vad gör man då? Och min tes är att en regering som saknar reformutrymme kommer att hitta på en massa tokigheter i alla fall. Och då måste det, alltså substitut för mer riktiga, genomtänkta reformer, så måste man hitta på något. Och det här blir ju liksom besvärligt när det finns inga rediga pengar, och helst ska man ju då försöka hålla de här belånetaken, hålla sig borta från överbelåning. Vad gör man då? Och då är min tes att det här är en inbjudan till missbruk, för man måste göra någonting. Och det här blir ju då väldigt akut, den här situationen, när man nu har intecknat reformutrymmet med migrationen. Så att allt som blir tillgängligt kommer att sväljas av det här och mer därtill. Men det kommer ju inte kunna gå att hitta och bara sitta still i båten och låta pengarna rinna till migration, utan hitta på någonting annat. Och då kommer man hitta på mer. Så att jag spår att regeringen kommer återfalla till ekonomisk ansvarslöshet. Och göra det rätt snart, för att man måste börja agera. Så att dels kommer man hitta på saker och ting, och sen kommer det också en hel del kostnader att flyta upp som man inte erkänner idag. Men kommer det att finnas någonting att satsa på? Det blir butlers i tunnelbanan eller vad då? Ja, det är det man inte riktigt vet. Vad det, någonting ganska desperat, tror jag. Alltså, tidigare så kan man ju säga att det finns vissa såna här klassiska socialdemokratiska reformer, liksom det finns klassiska borgerliga reformer som ändå har någon sorts logik. Men då kostar det ofta pengar och så vidare. Och nu måste man ju ägna sig här åt någonting som är billigt men ändå skapar ett intryck av handlingskraft. Som, och de här moderna beredskapsjobben. Som de moderna, eller butlers i tunnelbanan. Alltså, man måste ju visa lite prov på lite nytänkande och lite optimism. Och
en handlingskraft som man då inte har när det gäller att tackla de riktiga problemen, så måste man ju ägna sig åt någon sorts terapireformism om man vill bli återvald, och det vill de ju. Ja, jag tackar för det här samtalet. Danne Norling, tack. Jan Tullberg, tack. Och tack för att du har tittat på Svensk Webbtelevision, och hoppas du tittar tillbaka nästa lördag. Tack så mycket. Och 74 år. Och det var det som var det värdefulla som man åstadkom. Men i övrigt så fyllde ju de här invandrarna fyllde ju bara på lite grann på enklare jobb med, som betalar lägre skatt, och väldigt mycket fyllde på då i arbetslöshetskassorna och annat, och är ett stort problem. Och då kan man ändå säga, förkopplat till den här regeringen, att här har man ett ännu större problem med den rekordinvandring vi hade förra året. Och det kommer naturligtvis bli ännu mycket svårare att sätta de här människorna i arbete än det var för borgerligheten, som hade en hög invandring men ändå liksom fördelat på många år. Så att alltså vi har så att säga en kostnadsbomb som man pratar väldigt överslätande om. Att man pratar om att vi har etableringskostnader på kort sikt, men man har kostnader på lång sikt. De här 120 000 nya anställda som Magdalena Andersson skryter om, som har skett sedan 2014. Då, var är de anställda, tror ni? Vilka sektorer? Alltså de nya jobben som har tillkommit. I den offentliga sektorn. I tjänstesektorn. De tar hand om flyktingmottagandet till exempel. Där blev det många nya jobb. Vi har 32 000 så kallade ensamkommande barn som kom 2015. Många ska ta hand om dem, tror ni? Ja, alltså de här hemmen ligger ju faktiskt i några konkreta fall som jag tittat på. Så bemanningen nästan varit 1-1. Och det är dessutom bara på hemmen. Och sen tillkommer ju skolpersonal och goda män och så vidare. Så att det är säkert 50 000 jobb bara på det. Så att det finns ju mycket här som inte är bidrag till svensk ekonomi utan kostnadsposter. Mm. Och det här är jättemycket som man försöker komma runt. Och ett sätt att komma runt det här är ju den att de flesta kostnader ligger då på staten bara i 2 år. Och sen skyfflas det ut på kommunerna.
Men kommunerna har ju inte några överskott som de kan använda till de här ändamålen. Utan de kommer ju behöva antingen statsbidrag eller höjd kommunalskatt. Så att skattebetalarna kommer ju betala. Det finns ju ingen annan som kommer betala. Men de här 10 miljarderna som kallas för välfärdsmiljarder eller kanske med vänstermiljarder. Ska inte de täppa igen de här hålen i kommunerna? Vad tror du om det, Danne? Ja, det diskuteras ju i synnerhet då från... Välkommen till lördagsmorgon med Svensk Webbtelevision. Jag heter Jan Funnesson. Idag ska vi prata om den ekonomiska utvecklingen i Sverige med anledning av statsbudgeten som lades tisdag den 20 september. Regeringen ger en mycket positiv bild av Sveriges ekonomi hösten 2016. Samtidigt har nationalekonomer varnat för en mer bekymmersam situation som kan lura runt hörnet. Några risker som nämns är den höga belåningen av privatpersoner, ökande klyftor i samhället och den låga sysselsättningen bland utrikesfödda. Vi ska diskutera dessa frågor här i studion och även ge några kommentarer på regeringens höstbudget 2017. Med mig i studion har jag Danne Nordling. Välkommen. Tackar. Danne Nordling var tidigare chefsekonom i Skattebetalarnas förening. Och Jan Tullberg. Välkommen. Tackar. Jan Tullberg är docent i företagsekonomi och skribent. Men vi ska börja med att se ett klipp från SVT Agenda den 18 september 2016 då finansminister Magdalena Andersson ger sin bild av den svenska ekonomin. Ja, vi har ju väldigt stark tillväxt i Sverige. Betydligt starkare än många andra jämförbara länder. Mm. Och något som är väldigt positivt är att vi ser också att jobben växer till. Det har blivit 120 000 fler jobb de senaste 2 åren. Enligt finansminister Magdalena Andersson, så har vi starka offentliga finanser. Vi har fått en bra tillväxt, vi har 120 000 nya jobb och det ser ut att vara ett överskott att fördela de närmaste åren. Vad anser ni om det? Ja, det ser väldigt bra ut när man läser finansplanen. Men mellan raderna kan man ju se att det finns vissa problem i alla fall som på längre sikt kanske inte är så väldigt bra för Sveriges ekonomi. Vi har näringslivets investeringar, exklusive bostäder då, de ökar inte. Vi har exporten, den går inte så där väldigt bra. Så att vi kanske kan vänta oss större svårigheter än vad Magdalena Andersson antyder. Men de offentliga finanserna säger, det som hon ansvarar för, säger hon... Ja, då, utan... Det här är ju väldigt långsiktiga kostnader. Och den här typen av kostnader, liksom, statsbudgeten ska ju egentligen se till riket och liksom ta, ja, vara nationalekonomi. Va? Men ibland så blir det så att säga bara statsbudget, alltså kostnader för staten. Men om vi ska se det ur nationell synpunkt så är det klart så att om kommunen höjer 2 kronor eller höjer 1 krona och får resten i statsbidrag. Det är ju liksom teknikalitet. Va? Utan det är ju medborgarnas skattekronor som går in i det här. Och den stora posten som ökar, och ökar radikalt. Så ökningen av den offentliga sektorn idag är ju pengar som går till migrationen. Men du sa att det här inte är en tillfällig post. Magdalena Andersson skriver så här: regeringen anser att det är rimligt att en exceptionell händelse som det mycket stora antalet asylsökande kan hanteras utan krav på kortsiktiga budgetförstärkningar. Kommunsektorn behöver permanent förstärka resurser. Men de anser alltså att det här sker bara under några år och därmed är saken ur världen. Och du säger att det här kommer påverka någon generation eller två framåt. Ja, visst. Visst är det så. Det är ingen, utan det gäller ju bara den här, det här är ju en teknikalitet, va? Etableringsbidraget som staten betalar gäller bara 2 år. Mm. Och sen försvinner de här personerna ut i svenska samhällslivet och man håller inte längre reda på dem. Men de är fortfarande kostnadsposter, fast då räknas de inte längre som
en invandringskostnad, utan då räknar man dem som en integrationskostnad eller som någonting annat. En annan sak som du har räknat på, det är undanträngningseffekter på arbetsmarknaden. Att de som kommer in tar eventuellt, om de får jobb, de jobb som svenskar skulle ha tagit. Och det har du räknat till någonting runt 250 miljarder tidigare, vet jag. Ligger den siffran fast eller kommer den öka? Ja, den ökar naturligtvis hela tiden varje gång man gör en sån här saker. Och det blir ju framförallt också en ojämn effekt på det svenska samhället, där det är väldigt tryggt då på människor som har låga löner och mer okvalificerade arbeten. Och där finns ju en väldig undanträngningseffekt, och speciellt om myndigheterna kommer ligga på och skapa incitament för att anställa invandrare på det här, så kommer ju den här typen av svenskar kommer ju utsättas för direkt diskriminering, för att man måste göra någonting åt sig. SKL, Sveriges kommuner och landsting, som säger sig ha gjort beräkningar på hur de har fått justera ner inkomstutvecklingen från vad de tidigare trodde. Och då blir skillnaden just 10 miljarder 2020. Men förmodligen så är det här bara ett resonemang som går ut på att de vill ha ännu mera statsbidrag från staten. Bidrag från staten ska täcka det hela, och de hotar med skattehöjningar. Tittar man på en utanförstående bedömare som Konjunkturinstitutet, så ser man att de har räknat med att kommunerna ska höja skatterna med 94 öre per hundralapp då. Själva talar väl om dem om 2 kronor, tror jag. Ja, men det om de inte får ytterligare statsbidrag. Men Konjunkturinstitutet har nog räknat med att de ska få ännu med större statsbidrag efter de här 10 första miljarderna. Men det är också som så att Magdalena Andersson har tagit tillbaka bidrag till kommunerna, framförallt när det gäller att ta hand om de här ensamkommande barnen på HVB-hem. Där har man sparat, tror jag, upp till 5 miljarder som man hade då tänkt att ge till kommunerna, men man minskar helt enkelt ersättningen. Men det är ingen besparing, utan man minskar från en förväntad kostnadsexplosion. Mm. Alltså, det är en jättestor kostnad, och de här ensamkommande flyktingbarnen är en kostnad som ligger ungefär på hälften av statens kostnader för invandringen, och de kommer fortfarande ligga på en helt oacceptabel 30 nivå. Miljarder, ja. Ja, visst. Det står så i budgeten att det går på 30 miljarder ungefär. Ja, per år. Mm. Och det här är ju ett problem som också är väldigt långsiktigt. Så att även om man växlar ner dem så småningom till vanliga underskott, så är ju alltså underskotten väldigt stora. Att, jag gjorde ju på en ganska måttfull kalkyl på vad invandringen förra året skulle kosta. Över liksom följdinvesteringar under alla år, med tanke på att det har så lång tid att folk kommer in på arbetsmarknaden. Och då hamnar man ju då på en kostnad totalt på 600 miljarder. Alltså det är 3 miljoner per person som kommer in till landet. Vi har asylinvandring, vi har en rad följdinvesteringar som följer. Och vi har då så att säga människor som då så småningom också blir gamla och ska ha pensioner och sjukvård i Sverige. Så att det här är ju liksom ingenting som att man behöver ta hand om under 2 år. Bra. Sen om näringslivet inte... De offentliga levererar. Finanserna är ju beroende av att det går bra för näringslivet. Och just nu så ser det ju väldigt bra ut med de nya siffrorna. Då pekar de ju på att vi ska ha balans i den offentliga sektorn 2018. Och det här tidigare kritiken som brukade resas mot Socialdemokraternas ekonomiska politik, den gäller inte riktigt längre. Att det är stora underskott i en högkonjunktur och så. Visst, det är vissa underskott i en högkonjunktur, men det verkar inte så farligt. Jag har en betydligt mer negativ bild av svensk ekonomi. Alltså, för det första måste vi ju räkna av här Magdalenas position, att hon är ju inte en oberoende bedömare, hon är ju part i målet. Så att hon låter ju ungefär som Anders Borg har låtit i alla år, det går bra för Sverige.
Och tittar man tillbaka så kan man säga att Sveriges ekonomi har gått knackigt i ett decennium. Alltså man har mycket små ökningar av BNP. Och Sverige kom nätt och jämnt kommit upp i den nivå som man låg i samband med kraschen då, finansmarknaden för snart 10 år sedan. Och det finns en rad inneboende kostnadsexplosioner som ligger i budgeten som man inte hanterar. Och jag menar, summan av den borgerliga regimen blev ju då att det blev en obetydlig tillväxt av BNP. Och den större delen av den föll bort när man sedan räknar i BNP per invånare. Så blev det en obetydliga framsteg. Därför att man ju helst pratar om BNP totalt. När BNP per invånare är det mått som är relevant för svensk standard. Och varför är det mer relevant? Därför att i ett land som har en förändrad demografi och en snabb befolkningsökning som Sverige så innebär det att det är fler som ska dela på kakan och då så blir det så att säga mindre välfärd per invånare i landet. Om du tar det i klartext, vad berodde befolkningsökningen på under den borgerliga tiden? Ja, under den borgerliga tiden så hade man ju då närmare 600 000 invandrare som kom till landet. Och sen så skryter man då med från borgerlighetens sida och säger att vi har ökat antalet jobb med 300 000. Och det betyder ju så att säga att i så fall grovt innan man tittar närmare på det att varannan invandrare kom i sysselsättning. Men det är inte ens det utan 100 000 av de här jobben gick till personer som mellan